Ja, här sitter jag och plockar russinen ur kakan och faktum är att det faktiskt är en kommentar som vi har fått på våra sociala medier flera gånger. Och det är så att det är inte bara kommentarer som är jobbiga för oss att få, utan de här kommentarerna har gått vidare till att privatpersoner har gjort anmälningar till Skatteverket där man misstänker att vi har gjort ett folkbokföringsbrott. Och Skatteverket som tar emot en sån här anmälan måste ju såklart utreda det. Och inte nog med det, myndigheterna som får anmälningar från olika håll och kanter om oss har också en anmälningsplikt i att informera andra myndigheter. Så det blir som ett flipperspel, det bara blir större och större, det tar aldrig slut. Fastän vi följer lagen, vi gör allt rätt, så fortsätter vi bli ifrågasatta av myndigheter och av privatpersoner. Och som ni märker så är det här otroligt jobbigt, jag kan inte ens prata rent. Och det är det vi ska prata om i det här avsnittet, hur det faktiskt har påverkat oss när man gör de här anmälningarna och det motståndet vi har fått bara för att vi vill leva vårt familjeliv tillsammans härligt i en frihet på våran båt, vilket inte är så lätt som det kanske ser ut. Häng med i det här avsnittet så berättar vi mer om allt detta och jag hoppas att ni kan ge lite stöd och kärlek i kommentarerna för att vi tar oss mod till oss och delar om det här. Tack! Ja, det är obehagligt att få kommentarer om att man är en brottsling. Det är allt från folkbokföringsbrott till skattesmitare, bidragsfuskare, ja, plocka russinen ur kakan och mycket åt det hållet. Men det är också ganska obehagligt att få de här anmälningarna, att anklagelserna går till anmälningar. Och de senaste 2 veckorna har vi fått 2 anmälningar om misstanke till folkbokföringsbrott som har skickats in av privatpersoner och myndigheter till Skatteverket. Och det här är inte första gången vi får anmälningar. Det började alltså för 2 år sedan när Försäkringskassan utredde vår rätt till socialförsäkring. Och då har väl de i sin process att de också behöver anmäla till Skatteverket att de ska göra en utredning. Så att redan då så kom första anmälan och Skatteverket ställde kontrollfrågor till oss om vi levde det liv som vi hade informerat dem om att vi skulle göra. Och mycket riktigt så gjorde vi det, så att den anmälan lades ner. Men nu då när de här anmälningarna kom så ökade pulsen igen såklart. Det är alltid jobbigt att bli anmäld. Och det är ju faktiskt så att misstanke om folkbokföringsbrott som de här anmälningarna handlar om kan straffas med upp till 2 års fängelse och böter. Alltså ett folkbokföringsbrott kan straffas med det. För 2 veckor sedan så plingade det till på Kivra. Jag fick den här första anmälan och det står klart och tydligt då i texten att du misstänks för det och du behöver agera. Så jag behöver ta kontakt med Skatteverket för att agera helt enkelt i den här frågan. Så jag mejlar till Skatteverket och säger att jag har fått en sån här anmälan och ber dem att kontrollera vad det är som gäller och vad som har hänt. De informerar då ganska snabbt om att den här anmälan kommer från en privatperson som har varit inne på våra sociala medier och sett det liv vi lever och tycker att det är konstigt att man kan leva ett sånt här liv och fortfarande vara folkbokförd i Sverige. Handläggaren på Skatteverket informerar mig också om att det här ärendet har stängts ner maskinellt, så det finns ingenting som jag behöver oroa mig för, det är ingenting som han som handläggare behöver handlägga i det här ärendet, utan det har stängts maskinellt. Ja, skönt. 2 veckor senare så plingar det till igen då på Kivra och jag får en ny anmälan och jag blir väl lite så här suck, en till att hantera, för jag behöver ju som sagt meddela Skatteverket om det här. Det visar sig att den här anmälan kommer från en myndighet, den kommer ifrån skolan. För att jag en dag innan har skickat några frågor till kommunen om skolplikten och våra barn. Och då visar det sig att de har startat en ny utredning om det här. Och när de skapar en utredning så behöver de informera Försäkringskassan och Skatteverket. Så att det står i anmälan att både Skatteverket och Försäkringskassan är underrättade. Handläggaren på Skatteverket får återigen
ta och hantera det här ärendet. Den här gången har den inte stängts ner maskinellt utan han behöver hantera det helt enkelt. Han skriver en bedömning i ärendet så att det går att återanvända ifall det kommer flera anmälningar framöver. Och jag har en dialog med handläggaren om att ja, men nu är det ju andra gången eller tredje gången det kommer en anmälan. Kan du sätta någon form av spärr på oss så att inte vi behöver hantera det här? Han informerar mig om att tyvärr så kan de inte göra en sån spärr. Men han kan då skriva en ordentlig bedömning som går att återanvända om det kommer fler anmälningar framöver. Ja, så Skatteverket stänger också det här ärendet och han informerar mig om att är jag i kontakt med Försäkringskassan eller skolan, då kan jag meddela dem att de kan sluta skicka impulser till Skatteverket för att vi är korrekt folkbokförda. Så det här mejlet som jag fick då från Skatteverket, det har jag vidarebefordrat till både Försäkringskassan och skolan nu. Så jag hoppas att de kan sluta skicka impulser om att vi är felaktigt folkbokförda, för det är vi inte. Ja, jag tycker att Skatteverket har hanterat hela den här processen bra. Ända från att vi började med att planera för vårt äventyr och jag ringde dem första gången och sa det här tänker vi göra, vad gäller, hur kan vi tänka, vad har vi för skyldigheter, vad har vi för rättigheter. De har svarat bra på våra frågor, ofta med hänvisning till lagen så att de har varit lätta att förstå. Ibland har jag haft komplexa frågor, det har rört kanske 2 olika områden på Skatteverket. Och då har faktiskt Skatteverket gjort så att de har startat ett 3-partssamtal. Så jag har ringt en person som är expert på ett område. Den har i sin tur kopplat ihop mig med en tredje person så att vi har pratat 3 stycken så att jag kan få svar på de här frågorna. Så jag tycker att sammanfattningsvis så har det varit ett väldigt bra agerande från Skatteverket i hela processen. De gör vad de kan, de måste såklart följa lagen. Men de har hanterat mig som privatperson på ett bra sätt och ett korrekt sätt. Och när jag får hänvisningar direkt till lagen, de har också erbjudit sig faktiskt ibland att skicka mejl med svar på mina frågor med hänvisning till lagen. Och det gör ju att jag kan acceptera ett sånt här beslut lättare när jag vet vad som gäller helt enkelt. Ja, jag har alltid velat följa lagen och göra saker korrekt. Men jag har också alltid velat förstå vilka valmöjligheter jag har. För ofta har du valmöjligheter. Och jag vill kunna göra de valen själv. Utifrån min situation och vad jag tycker är bäst för min familj. Jag vill inte att någon annan ska fatta de besluten åt mig. Så att jag vill veta vilka alternativ jag har och vilka val jag har. För det är faktiskt så att är du inte folkbokförd i Sverige så finns det både såklart plus och minus med det. Ett exempel är att ditt bank-id, ditt personnummer pausas så du kan inte hantera bankärenden. Det är någonting du behöver veta om och i sådana fall hantera. Vi som driver ett aktiebolag, ja det finns krav på bosättningen i styrelsen för att få driva ett aktiebolag. Och det behöver vi också känna till. Och vad händer om vi inte är folkbokförda i Sverige? Och så vidare, och så vidare. Men är vi folkbokförda i Sverige så har vi också skolplikten. Så att det är liksom ett helt pussel jag behöver lägga. Och jag känner ju att jag lägger det pusslet bäst för jag vet vad som är bäst för min familj. Så det är därför det har varit så viktigt för mig att känna till vilka alternativ jag har. Ja, så när man får en sån här anmälan på sig så börjar man ju fundera såklart. När man tycker att anmälan är helt grundlös som i fallet med privatpersonen. Det får oss ju också att komma ihåg en bygglovsanmälan eller en byggfusksanmälan ska vi säga från när vi fortfarande bodde i huset. När vi hade byggt våran pool med tillhörande pooldäck och sådär så fick vi efter ett tag då in en anonym anmälan från en privatperson om att vi hade gjort fel och det var en hel lista med felaktigheter då, enligt anmälaren. Så när kommunens sändebud då, det var en grupp på 4 tjejer som var ute och tittade, de förstod faktiskt inte alls om de ens hade kommit rätt. Utan det var liksom goddag yxskaft, det är som sådär. Och de gick runt där ett tag och till slut hittade de att våran mur var ett par decimeter för hög på ett ställe. Så vi fick göra en anmälan om markarbeten i efterhand. Men man undrar ju då hur en sån här anmälare privat tänker. Det är ju jättebra att det går att göra såna här anmälningar till olika myndigheter. Absolut, det finns ju många som fuskar med vilja, med uppsåt och de ska man såklart sätta dit. Men när man tycker sig kunna se att den här anmälningen
bara är i offensivt syfte. Alltså, man kan kalla det lawfare, alltså man försöker ge sig på någon med hjälp av anmälningar och juridik då. Så kan man ju tycka att det är lite tråkigt. För att ta ännu ett exempel så fick vi kort innan vi skulle åka iväg och sälja huset en orosanmälan som inkom ifrån en medarbetare inom barnomsorgen. Efter att ha läst den här anmälan så kan vi väl bara säga att vi känner verkligen inte igen oss. Vi har jättesvårt att tro på att den här anmälan är uppriktig. Alltså. I slutet av den här anmälan så var skrivelsen att personen oroade sig för att barnomsorgen då inte längre skulle kunna ha koll på våra barn och kände sig oroad inför det faktumet. Och då måste man också fundera lite grann på hur är det egentligen med föräldraansvar nu för tiden? Det finns såklart tillfällen då barn ska omhändertas eller få stöd och familjer behöver stöttning. Men i vårt fall så har jag svårt att se det. Utan jag tror nog snarare att det handlar om någonting annat tyvärr. För att summera det då så är såklart alla anmälningar som har inkommit mot oss nedlagda i tur och ordning. Men processen är jäkligt jobbig kan jag säga det. Framförallt att sitta hos socialen. Det var fruktansvärt. Och jag kan ju inte kanske beskriva ens vad det gör med familjen och en själv. Alltså man går verkligen sönder inombords. Att bli ifrågasatt på det viset och hela tiden ha bevisbördan, det är enormt tungt. Det är såklart jobbigt att leva med det här konstanta kontrollen och konstanta ifrågasättandet. Men vi har lärt oss att leva med det och det här är ett sätt för oss att sätta punkt och gå vidare. För om det är någonting som vi är otroligt stolta över och otroligt, vi vet, så är det att vi gör det som vi tror är bäst för oss och för våran familj. Och det spelar ingen roll vad andra säger. Det här är vårt liv och vi vill leva det på vårt sätt. Och följa lagen såklart. Men stort tack för att ni har lyssnat. Och innan det här blir för tungt för mig så kör vi lite vattensport här nu med familjen så ni får hänga med på det. Nu börjar vi plocka fram. Häng med! Nästa steg, någon måste ta ner jollen. Har du Erik, är det du som ska få åka vattenbräda idag? Ja. Ska det bli spännande? Mm. Tror du att det kommer få en kallsug? Nej. För när jag dit då får jag bara några halvsupar. När jag hoppar från stenen då får jag bara några halvsupar. Ja, och nytt är ju just det va? Att du har lyckats hoppa från stegen och fått huvudet under vattnet. Och det gick bra flera gånger. Mm. Visst var det så? Mm. Mm. Och då kan man få åka vattenbräda. Mm. Mm. Härligt. Fint väder och lagom vind tror jag. Ja. Det var ju karneval förra dagen. Just det var det. Så nu har vi trapetsen va? Och Lina och Jolle, är det någonting mer vi behöver? Bräda. Ja, brädan ja. De hänger här uppe i taket. Ska vi ta den gamla brädan eller den nya brädan? Vilken vill du prova? Den nya brädan. Den nya, okej. Och jag vill också prova den nya brädan. Och jag vill också prova den nya brädan. Ja, den är lite kortare men vi provar att åka på den idag då så får vi se hur det känns. Ja, då är det dags att hoppa i då. Jag kan hålla i mig i handen så ska vi se. Så tar vi, du kan hoppa i. Hoppsan så. Det ser bra. Här får du den. Ta tag i den här. Också. Du försöker hålla den med hand, precis. Och komma så högt upp som möjligt för den. Det var lite svårt att klättra upp här för Erik men med lite hjälp så går det bra. Han kommer upp på brädan. Så det gäller att ligga på brädan och sen hålla med händerna i repet. Känns det bra Erik? Ja. Han svarar ja. Med ett leende på läpparna.
Spännande. Se hur det går för Erik här. Första åket alltså. Han har ju tidigare tittat lite på storebrorsorna, men han har varit lite rädd för kallsupar. Men nu så har det släppt. Så nu får vi se hur det går. Är det ont i händerna? Ja, jag vet. Ska vi ta en paus? Ja, vi tar en paus. Nu har det blivit Oskars tur här. Ja, Oskar han får lite mer högre fart på en gång här. Han har ju åkt några gånger tidigare. Ja, det ser riktigt skoj ut. Jag är nästan sugen på att åka lite själv. Vi får se om jag får tid för det eller om det blir barnen som ska köra allt. Men ja, det såg skoj ut. Jag ska väl också få ha lite roligt, eller hur? Är du beredd? Nej, nu då det. Det är inte så lätt att komma upp på brädan, men Erik han ger det ett försök till här nu. Han vill prova en gång till. Det här med att avsluta på topp, det har han inte köpt. Tummen upp. Härligt. Ja, jag fick också prova. Det var superkul. Vad tyckte du, Erik? Det var kul, men på den sista rundan så fick inte jag åta mer. Nej, du tyckte att det gjorde lite ont också, va? Jag har i händerna. Och så tog jag aldrig på bräda för pappa, så att jag fick inte åta mer. Nej, men du kan åka mer imorgon. Mm. Det var ju jättebra. Du provade att åka 2 gånger och det gick ju jättebra. Jag såg hur duktig du var. Ja, men det är tungt med båtar här faktiskt. Ja, det var lite trångt med båtar, ja. Mm. Men nu har du provat. Och du slutade på topp. Så en high five för det. Ska vi bada lite från båten? Ja, Ja, men... ska du ta av dig flytvästen då? Ska vi hoppa? Kan jag filma dig när du hoppar? Nej, det är svårt, jag tar med då. Jag vill också därifrån. Jag tar med då. Vad sa du? Jag tar till vanligen. Jag får det fram då. Ja, okej. Kolla. Mm. Jag river lite på när den vänder. Ja. Simmar du tillbaka till båten nu då? Ja. Men det vet jag. Ja. Hej då. Pappa, nu måste man inte båten. Ja.